Vi ska åka förbi här, förbi Rönningshyttan. Och så ner till den vägen här. Och så dit. Och sen upp till Sixtorp här. Sen får vi titta på den andra kartan. Lovisa, när vi är framme. Hallå Lovisa. Lovisa, vi är framme nu. Men det är dags att gå ut. Har du tagit på dig för lite? Ja. Men du har mer i jackan i alla fall. Ja. Men sa jag att du skulle ta mer i jackan nu. Varför tog du inte mer i jackan? Det var jättegott. Vad är det? Åh, vad gott. Vänta. Det är jättehalt. Kolla vad stor bil. Har ni sett vilken port det är här borta? Vad sa du? Vad sa du? Har ni sett vilken port det är på andra sidan? Oh. Jag kan inte ens nå det när jag kastar. Mm. Kolla, här är porten! Är porten där? Ja. Kolla själv! Ja, titta. Är det den porten? Ja. Ja, titta. Titta, där borta stod det förut. Vem vill ha choklad? Jag. Du får komma hit och hämta den. Ja. Här, ta den. Den andra, den blir så alldeles för tjock och tjock. Jag har hittat den. Den har satt fast sig. Och så håller den på att sprida sporer. Ja, det är vargmjölk. Vi har hittat vargmjölk. Vi har hittat vargmjölk. Vi har hittat vargmjölk. Vill ni jobba där? Nej. Med en oxe? Nej, och dra kalksten? Usch, aldrig i livet. Inte? Aldrig. De var nog ganska nöjda att de hade hittat det. Ja. Hej då, hej då!